dining och ingen kitchen. Vi har väl fan lite varm. Räddar vi inte bilen? Ingen aning. Där satan. Hallå grabbar, rädda Linus, hallå? FSC. Akta Libracers. Det är hål där. Jävlar som flänkar skåp. Han är vid dronehålet, mitten. Han går kitchen. Han är kitchen dörren nu. Vi har hål på honom. Mellan kitchen och höger i hörnet. Då, bra. Små, bra, bra. En är Westmain. Westmain, stärk sen till höger. På plattformen är till höger. Bra, sista nice. Trophy. Bara gå till kitchen, dining, whatever. Bara pika och håll. Det var säkert tre smokes. You're so fucking good, bro. Destruction group. What? Alla dem? Han laddade ju upp! En är inne i garage. Två, en är på side group. Han pushar dörren. B. Nice. Bra, en till. 250 garage. Catwalk. Catwalk. Okej. Vad är det för bitch? Nice. Catwalk. Ah, easy. What the fuck? Nice. Bara kolla. Nice. Nice. Oh my god. Good job, brother. Plus test. Also, okay. Well played. Han verkar pusha bort över dig, Evan. Snyggt. Nej, du är aldrig. Last one went study, I think. Yeah, study. Yeah, he ran into study, 100%. Hard right. Well played.